Sådär, välkommen då till första föreläsningen här nu då i grundläggande programmering. Och det är grundläggande programmering med JavaScript det handlar om. Och ni träffade ju inte mig igår, men Mats Lock heter jag. Och sen så har vi Johan och Jakob på plats här också som sitter där som, ja, jag vet inte vad. Och sköter lite inspelningar. Vi håller på att testa massa nya saker. Inte nog med att vara en helt sprillans ny kurs. Vi har en kurs i någonting som jag aldrig föreläst i tidigare. JavaScript har jag väl inte hållit på med så himla mycket, i alla fall inte att undervisa i. Men det ska väl gå bra i det här ändå, trots att jag egentligen inte är någon dataingenjör, utan jag är egentligen en maskiningenjör som halkar in på det här med programmering för alldeles för många år sedan är det väl nu. Men det ska väl funka det här. Första föreläsningen här nu då av 8 totalt i kursen. Väldigt annorlunda kursupplägg gentemot hur jag traditionellt har undervisat i sådana här grundläggande programmeringskurser tidigare. För där brukar man drälla ut massvis med föreläsningar, men här är det bara 8 stycken. Varför det då? Jag kommer inte kunna lära er någonting på föreläsningar. Alltså varför ska vi hålla på med massa föreläsningar? Utan istället ska ni hålla på och programmera med massa laborationsuppgifter och sådana här saker. Och för att kunna göra de grejerna på ett smidigt sätt, då är det viktigt att ni registrerar och talar om er profilinformation som ni hittar på kursens webbplats här med profilinformation, där ni framförallt talar om vad ni har för något username på GitHub. Va? Så att vi kan köra våra skript så att det automatgenereras saker och ting åt er på GitHub, så att ni smidigt kan ta och jobba med laborationsuppgifterna och för all del även examinationsuppgifterna som vi ser lite längre ner här att det är streck över det här. Det har att göra med att jag har inte, ja, av personliga skäl har inte haft tid att skriva de här uppgifterna riktigt än, men de ligger någon annan det här, utan de ska jag försöka pumpa ut så snart som möjligt här under de här närmsta veckorna i alla fall, va? Om vi då återgår till föreläsningen, vad det är för någonting som ska hända och ske här idag då, så kan vi då se att det finns ett gäng nyckelord här. Det är lite svårt för er att kanske se här nu då, men kommer att prata lite om historik, någonting som heter datatyper. Och så kommer det ett gäng begrepp här, number, string, boolean, object, type of, operator, aritmetiska operatorer, logiska operatorer, uttryckssatser, variabler, nyckelord, reserverarord, funktioner. Det ska vi plöja igenom här på 2x45 minuter. Jag kommer inte att prata om alla detaljerna runt kring de här orden, va? Utan de där grejerna de hittar ni ju i kurslitteraturen. Är det någon som har den här pappersformat? Ja, då har ni ju någonting att läsa innan ni somnar då. Eller medan ni somnar, eller hur det nu blir. Men nu finns det ju inga ursäkter där, så att inte läsa kurslitteraturen. För här står det ju det som är det viktigaste, va? Den är väldigt kortfattad den här, så man hinner inte bli så uttråkad när man håller på att läsa de aritmetiska operatorer till exempel, va? Många litteraturer, de är kanske 3-4 gånger så tjock som den här. Och jänkare, för det är oftast amerikanska författare eller författarskor, är rätt så ordbajsig av sig. Men den här är kortfattad. Jättebra, kort och koncist, och så ska vi hålla föreläsningarna här också. Så får ni lära er detaljerna när ni sitter och skriver programmen, va? Så är det tänkt att det ska fungera i alla fall. Och ni ser ju här under resurserna så har vi själva HTML-presentationen som jag ska komma och veva igenom här. Men jag hittar ju inte på allting själv, utan det vilar ju såklart på det som står i kurslitteraturen. Va? Och där hittar ni ju länkar direkt in till den fria, den gratisversionen som finns på nätet. Så när jag pratar till exempel om variabler, fine, bra. Då kan vi väl hoppa dit med en gång då. Och här står ju saker och ting i kurslitteraturen som behandlar just variabler. Och vi kan väl ta och ändra på saker och ting här också. Nu kommer det inte hända så mycket här. Men alltså i boken här, onlineboken, så kan vi gå in och testköra och förändra kodexemplen som finns här. Jättebra verktyg. Använd det, testa, prova. Här hittar ni då länkarna till de olika kapitlerna och underkapitlerna, om det är som så att jag väljer att plocka ut några kapitel
eller några delar av något av kapitel, till exempel funktioner. Det har jag inte tänkt att fördjupa mig så mycket i idag, men då finns det i alla fall någonting som heter defining a function här. Och då kan man bara klicka där så kommer vi rakt in i kurslitteraturen på den lilla sidan som beskriver just hur man bär sig åt att definiera en funktion. För ni måste veta tidigt här i kursen vad en funktion är. För annars är det svårt att jobba med laborationsuppgifterna. Men där står det bara på en enda sida det som ni behöver veta egentligen om. Vad är det för någonting som det här innebär att definiera en funktion? Det är först föreläsningen på måndag som vi ska prata om funktionerna lite djupare. Och den föreläsningen har jag inte skrivit färdigt än. Föreläsning 1 då. Då är det som så att ni hittar tokigheter i de här föreläsningarna. Om det är som så att jag stavar fel någonstans. Har ju aldrig hänt. Nej då. Så kan ni gå in och göra en pull request på det här. Det vill säga allt det här materialet finns publicerat på GitHub. Hittar några tokigheter eller ni tycker att fasen, det här skulle vara rätt så bra för att man skulle ta upp på sådana här saker. Då kan ni gå in och ändra det här. Göra en pull request som det heter. Och sen så är det upp till mig att godkänna den förändringen som ni vill göra. Det gäller ju laborationsuppgifter och annat också. Jag vet inte hur mycket du pratar om det igår, Johan. Inte så mycket, men då tar vi det allt eftersom. Det kan vara värt att påpeka. Allting är helt öppet här. Allt material som vi kör, det kör vi med en speciell licens här nu då, som heter då Creative Commons. Och jag kör i år med allting som heter BY. Det innebär att vem som helst kan plocka delar eller allting av det här materialet som vi kör. Det gäller laborationsuppgifter, det gäller de här. Men det vi ska hålla på med här då, eller inte idag bara, utan de kommande 9 veckorna då, inklusive den här veckan, det är ju programspråk då. Och det här det är väl stulet, även om det inte finns någon referens här nu. Det är väl stulet där första massan med alla de ettorna och nollorna från kurslitteraturen. Enligt kurslitteraturen så gör de där ettorna och nollorna exakt samma sak som står här i exemplet nedanför. Men alla de där ettorna och nollorna där uppe då, det var så man programmerade från början. Och det är inte så himla lätt att underhålla den koden. Det var säkert inte lätt att skriva den heller. Så vi måste ha lite annat emellan oss människor och maskinen som vi programmerar. Och det var där man hittar på det här med att okej, vi måste ha något språk i maskinen då. Och det har funnits, nu finns det ju hundratals, kanske tusentals programspråk. Jag vet inte riktigt hur man ska definiera programspråk, för vem som helst av oss kan skapa ett sådant. Och det finns många vem som helst som har gjort det. Så det finns ett antal, men JavaScript är ett av dem. Och den här lilla kodsnutten som vi har här då, längst ner, då, den ska inte vara några problem för er att förstå om 48 timmar, typ. För då kommer jag att prata om de här delarna. Nämligen det här med for loop och så här. En del av de här sakerna som står här kommer jag redan beröra idag. I alla fall. Ta upp såklart. Men jag kommer inte lära er det, utan ni måste ju själva ägna tid åt att läsa kurslitteraturen och ta del av andra resurser för att lära er de här sakerna. Va? Men det här handlar om att vi ska lära oss att programmera. Och i den här kursen så verktyget, språket som vi kommer använda oss av, det är just JavaScript. Varför ska vi använda oss av JavaScript då? Jag har knappt att komma ihåg skälet till det själv. Alltså för tidigare årskullar så har vi alltid kört igång med ett programspråk som heter C#. Ett objektorienterat språk. Men det är mer och mer applikationer som skrivs där man använder just JavaScript. Så varför ska inte vi börja med att undervisa JavaScript då? Är det för att det är ett enklare språk att lära sig, tror du? Jämfört med andra som finns. Nej, det är inte enklare. Det är lika jävligt att säga, och jag sa det också, som alla andra programspråk. Alla programspråk har sina små saker, men det här programspråket JavaScript, det är det som ni kommer komma i kontakt med under hela första året.
Så det jag kommer att syssla med här är bara JavaScript-delen i den här kursen. Eller om man ska kanske vara, om man ska vara riktigt, riktigt petig, så är det alltså standarden som heter ECMAScript, det är det som vi ska hålla på med. Men vi kallar det JavaScript hur som helst i alla fall. Och det här kommer ni ju använda sen i kommande kurser. De flesta av er i alla fall som läser den här kursen. Där ni ska programmera dels ute på klienten, det vill säga i en webbrowser. Och sen så kommer ni också kunna ta och skriva serversida-applikationer med hjälp av JavaScript. Så ni kommer bli överdängare på JavaScript innan det här läsåret är slut. Och det här är starten på det hela där vi lär oss grunderna. Kommer det finnas tid och möjlighet att få hjälp med att få Git att lira med WebStorm? Ja, det vet jag inte. Det är en som sitter på Mac och jag vet ingenting om Mac. Jag vet inte hur man stavar till det, men PC kan jag stava till. Så det blir väl Johan eller John. Kortfattad historik då, vad ska vi börja med? Och man brukar börja med historik och såna här grejer, så vi ska väl börja med det här också. Kan man börja fundera, vad har det här med JavaScript att göra? För det har med JavaScript att göra, nämligen. Vad var det vi hörde? Ja, det var ett modem, va? Så där lät det en gång i tiden när man kopplade upp sig. När det bara fanns modem. Som var långsamma. Så när vi hade våra webbsidor, våra webbapplikationer, och det här var i mitten på 90-talet då webben exploderade. Då fick man fylla i ett formulär och så skickade man på skicka eller vad det nu stod på knappen. Och så 30 sekunder senare att du hade glömt att fylla i din e-postadress eller att den var felaktigt formaterad. Och jag menar så 30 sekunder, det är alldeles för lång tid. Så då, vi kunde ju inte liksom ha snabbare modeller än 8 kilobit per sekund. I alla fall inte på den tiden. Så då ville man ju flytta den här kontrollen så att formuläret var rätt ifyllt. Vill man ju flytta ifrån servern som man skickar det här formuläret till klienten. Och det är det som är bakgrunden egentligen till JavaScript. Och sen så innan det benämndes JavaScript så hade det väl ett antal olika namn. Det finns ju lite skrivet om historien på JavaScript, historien bakom JavaScript, det kan man ta och läsa om. Jag vet inte om det är sant, men alltså jag har hört att de funderar på att benämna det Oak en gång i tiden. Men så visade sig att programspråket Oak redan fanns, så hade de ju slut på idéer, så de gick och tog en liten kaffepaus och sen så insåg de vad de skulle kalla det. Men det tvistar väl det lärde om det var så eller inte. Eller om det rörde sig ett programspråk som heter Java. Någonting med JavaScript att göra överhuvudtaget annat än att när JavaScript döptes just till JavaScript, då var Java jättehett. Men 95 ungefär, det var då som JavaScript 1.0 kom. Och några år senare så var det dags att standardisera det här. Och då blev det benämnt då ECMAScript. Och den här standarden då beskriver en sån här sak som liksom, hur skriver jag ett språk egentligen i JavaScript, alltså dess syntax då. Vad är typer, satser, nyckelord, reserverade ord, någonting som kallas operator och någonting som kallas objekt då. Det är det som själva standarden innehåller. Och det som den här kursen kommer ta upp och det som vi kommer att diskutera här runt omkring kursen, det är just standarden ECMAScript 5. Vi kommer inte ge oss på ECMAScript 2015, sjätte utgåvan som är den aktuella standarden. Den kom i juni. Ja, 17 juni står det där till och med. När nästa version av ECMAScript kommer, då kommer det benämna ECMAScript 7. Det vet väl inte, men det kommer inte ta så många år som 6 år i alla fall. Det kan vi väl vara förvissade om så.
Det är väl lite saker som jag kommer att slippa emellan här, liksom hur man skriver ECMAScript eller ES6-script, vad man nu väljer att kalla det. Det kommer jag väl kanske benämna lite eller beröra lite här och där, men huvudsakligen kommer vi att fokusera på ECMAScript 5. Jag har fått en fråga angående boken här, om den är uppdaterad till ECMAScript 6. Nej, det är den inte vad jag känner till. Jag har inte sett någonting om det i alla fall. Jag har inte sett att det är någonting på gång. Författarna av boken håller på med något annat spännande projekt, så jag vet inte om det kommer att ske heller. Men det är lite historia i alla fall. Och allting det som JavaScript hanterar, det är ju för att vi ska slippa hantera ettorna och nollorna då, alltså det som är själva datat som vi jobbar med. Och det som vi jobbar med här nu då egentligen, alltså internt i datorn här nu då, det är ju bara en lång ström med bitar och det är bara ettor och nollor. Så hur kan den tala om då att det är ett heltal som har värdet 42 eller att det är en sträng som har, man säger då, hej hopp eller någonting sånt där. Ja, det beror ju på hur den här strömmen med ettor och nollor betraktas. Och allting som vi har med datorn att göra, som vi bara har två värden att jobba med, det är antingen ett eller noll, då brukar man säga då att det här är talbasen 2. När vi pratar i dagligt tal och liksom tittar på någon pris som kostar 138 spänn. Okej, då pratar vi inte att det är med talbasen 2 utan då är det talbasen 10. Va? Så den första nollan här bland de här åtta bitarna här nu då, den har värdet 1. Den andra biten har värdet 2, den tredje biten har värdet 4. Den fjärde biten av värdet 8 och så vidare. 16, 32, 64, 128. Hade det här istället varit talbasen 10 då, decimala tal. Då hade det varit 1, 10, 100, 1000 och så vidare. Va? 10 000, 100 000, 1 miljon. Så vi jobbar alltså med talbasen 2 här. Eller inte vi, datorn gör ju det. Men det här kan vara bra att känna till då. Alltså att det här binära talen då, som man benämner de här talen som har talbasen 2 då, de kan vi alltså beskriva med hjälp av ettor och nollor. Och just det där talet som vi ser här nu då, det är ju 32 plus 8 plus 2 då, som blir ganska precis just det decimala talet då, 42. Och när vi pratar om det här talet här nu, eller värden benämner vi det här på engelska. Så kan alltså olika värden vara typer. För jag menar, hur ska jag tolka den här bitströmmen? Ska det vara ett tal som 42 eller ska det vara en sträng som hej hopp till exempel? Och då brukar man då säga då att de här olika värdena är av olika typer. Så i datorn så kan vi då jobba med heltal, vi kan jobba med flyttal. Alltså tal med decimaler brukar man i programmeringssammanhang benämna då flyttal. Vi ska inte gå in på varför, utan så är det bara. Vi kan jobba med strängar, vi kan jobba med objekt eller vad det nu är för någonting. Va? Så de här ettorna och nollorna, det behöver vi inte bry oss om egentligen att laga just som ettor och nollor. Utan det vi behöver fokusera på det är att hantera de här olika värdena på olika sätt beroende på vad de är för. Vad de är av för typ. Så värden som vi har, de är av olika typer. Och JavaScript, där finns det ett gäng typer. Men trots det så brukar man då prata om att det är ett löst typat språk. Och vad det innebär egentligen, det får vi väl kanske återkomma till. Men det finns alltså fem stycken primitiva typer som man bara ibland benämner dem. Som undefined, null, som vi inte borde använda överhuvudtaget enligt vissa förståsigpåare med skägg. Boolean, number och string. Och de som vi kommer att koncentrera oss mest på här idag då, det är just booleska värden, nummer och så strängar. Så finns det ju en komplexare typ också såklart då, som heter just objekt.
alltså objekt då, där vi kan ta och pussla ihop flera olika primitiva datatyper just för att skapa en mer komplex typ. Och det är bara de här som vi kan jobba med. Det är inga andra. Så allting som vi jobbar med i JavaScript måste antingen vara object, string, number eller boolean. Undefined och null, okej, de kan vi använda oss av i olika sammanhang, men det är inga informationsbärare. Så vi kan inte använda en typ som undefined eller null för att tala om att åldern på en person till exempel, utan då måste vi använda oss av ett värde som är av typen number. Objekt som vi kommer först fram till i den fjärde föreläsningen i kursen är egentligen bara liksom att vi har ett objekt helt enkelt som vi har här nere på något exempel, den här sista raden där. Där är skapat ett anonymt objekt med, som heter då age, det är namnet då, som hänger ihop med ett värde som är 42. Och vi har name som hänger ihop med LNU som är själva värdet då, som är knutet till namnet name. Men det här med objekt där, det kommer vi till. Men allting som vi skriver på något sätt kommer att vara av de här, någon av de här sex typerna. Undefined, null, boolean, number eller string. Eller objekt. Men sen så är det en liten speciell historia här med någonting som heter funktioner då. Så skriver man exakt som står där. Är det någonting åt det hållet? Så talar inte den om att det här är ett objekt, utan den talar om att det är function. Men ja, en funktion, det är liksom, det är ett objekt i alla fall. Va? Så trots att typeof här som en operator och som returnerar typen av det som man skickar in till den, så trots att det står function där, så är det ett objekt under huven trots allt. Precis som det står i den här lilla disclaimern eller ops här nere. Rent tekniskt betraktas funktionen att vara av typen objekt. That's it. Så det är någon av de här sex typerna som vi kommer att jobba med. Och de här typerna då, det är allt vi behöver alltså för att kunna skapa de applikationerna som vi behöver skapa i den här kursen. Så finns det några inbyggda såklart också, som hantering av datum och sådana här grejer med. Men det betraktas inte som typer, utan det är fortfarande objekt på det ena eller andra sättet. Är alla funktioner att betrakta som objekt? Ja, så är det. Nu vet jag inte vad jag får erfarenhet av andra programspråk. Alla tal, allting som är av typen number i JavaScript är ett 64-bitars tal. Och det här innebär ju då, om man börjar räkna på det, hur många olika kombinationer av heltal då, till exempel, som man kan skapa då, så blir det 18 följt av 18, ja, vi säger 18 nollor. Det är gräsligt många kombinationer. Alltså här har vi ju 790 miljoner, va? Vi har 3 miljarder, och sen så är det ju ett gräsligt av miljarders miljarder olika kombinationer, så det lär räcka till. Det är ingenting som vi behöver fundera på egentligen. Och tal, det kan man uttrycka på flera olika sätt här. I JavaScript då har vi bara typen number för att hantera tal, och sen spelar det ingen roll om det här är ett tal med eller utan decimaler. Heltal eller flyttal som man brukar benämna det. Så har vi ett heltal då, som 42 till exempel, okej, okay, det är av typen number. 3,14 då, eller 3.14. För när vi skriver tal som ska ha decimaler, när vi programmerar JavaScript eller när vi programmerar huvudtaget, då använder vi inte decimalkomma, utan decimalpunkt. Man kan ju också uttrycka då, som om man har stora tal då, så kan vi uttrycka det med, som exponentiella tal. Så då får vi då ta och skriva 4.712e och sen 7 då. Alltså det betyder helt enkelt att det har vi 4,712 gånger 10 upphöjt till 7. That's it. Så det är de olika sätten som vi kan välja att uttrycka.
Och aritmetiska operatorer, vad är det för någonting? Ja, det är plus och minus och gång och delat med, va? Och det fungerar precis på samma sätt som ni är vana vid när ni har jobbat med matematiken beträffande resultatet av när vi skriver någonting. Som alltså, vad blir det där? Det är ingen kuggfråga. Ja, det borde bli 15, va? Eller räknar jag rätt i huvudet? Vilken tur då. Det blir ju 15 faktiskt. Vad är det som så att jag vill att den ska ta och summera 3 plus 6 innan den gör multiplikationen? Ja. Då får jag jobba med parenteser. För parenteser säger man har högst prioritet. Det innebär att det som står inom parenteserna utförs först. Sen så görs det som ligger utanför parenteserna. Så här blir det alltså 3 plus 6 som är 9 gånger 2. Och 2 gånger 9 brukar ungefär bli 18, va? Så aritmetiska operatorer som det här benämns, alltså plus, minus, gånger, delat med. Det är precis det som ni är vana vid. Sen har vi då den här operatorn, procenttecknet här nu då. Den benämns i vissa programspråk som modulusoperatorn. I JavaScript så är det reminder operator, eller restoperator på svenska. Och det är mycket, mycket bättre än modulusoperator. Vad blir det där då? Ett kanske av en blivande politiker. Jag svarar men är inte säker på mitt svar, så därför lägger jag på kanske. Det är inte kanske, utan det blir faktiskt just ett. Varför då detta då? Ja. Om jag tar 5 dividerat med 2 här, vad blir det? Det är ingen kuggfråga. För en gångs skull kan jag säga, när jag har en grundläggande programmeringskurs, är inte det här en kuggfråga. Eftersom det här blir 2,5 i JavaScript. I andra programspråk så är svaret 2. Men om jag skriver så här. Math floor. Det betyder helt enkelt, okej, jag är inte intresserad av decimalerna. Jag är bara intresserad av heltalsdelen. Så blir ju det 2, va? Ja, resten då? Det som är kvar, så att säga. Jag har barn hemma. 5 hårda karameller ska de här barnen äta. Jag har 2 döttrar som de ska dela på det här systerligt. Hur gör de, löser de problemet? De är stenhårda, de här karamellerna. Så hur ska de kunna dela på det här då? Ja, svaret på det är att de får ju ta, ja, då måste de ju kunna JavaScript hemma, mina barn, va? För att kunna reda ut det här. Nej, svaret på det är ju helt enkelt att de måste ju ta 2 var och resten då. Ja, det är ju den som återstår som de inte kan dela, eller hur? Vad händer med den? Ja, jag äter inte upp den i alla fall eftersom jag är diabetiker. Men frun gör det. Så har vi löst problemet. Men alltså resten, hur många är det som är kvar? Det är det som vi får med hjälp av den här operatorn. Det som återstår, alltså när vi har tagit bort det som vi kunde dela saker och ting helt. Så här är väl något exempel där. 18 modulo 5 då. Okej, 3 gånger 5 det blir 15. 18 minus 15 det blir 3, så resten är 3. Och då hoppas jag att det står där. Ja, det gör det. Så 18 modulo 15 då, det ska ju bli 3 då, för det är det som återstår. När vi har en, var det 3 eller var det 17, var det 5 kanske det var. Ja. Det är 3 som återstår när vi har tagit bort 15, va? Hänger ni med på ungefär hur den här operatorn fungerar? För den här är den som är lite trixig nämligen. Det brukar vara den som är trixig att förstå när vi pratar om det som benämns, alltså aritmetiska operatorer.
Men det fungerar, så ni behöver inte fundera på hur det fungerar. Alltså i övrigt, eftersom alla de här operatorerna, de beter sig precis på samma sätt som ni var vana vid från natten. Och är det som så att ni behöver skriva ett uttryck där plus så att säga ska gå före multiplikation som det sista exemplet där, då får ni jobba med parenteser. Och sätta parenteser runt omkring det här uttrycket som man benämner då 4 plus 2 exemplet längst ner. För parenteser har man högst prioritet och det är precis som det är med matematiken. Så plus och minus, de har alltså lägre prioritet än vad multiplikation delat och modulus, eller förlåt mig, restoperatorn har. Så kan man ju undra liksom, vad händer om jag har ett uttryck som ser ut så här då? Tre gånger fyra delat med fem. Går multiplikationen före, eller före divisionen, eller kommer divisionerna utföras först? Jag menar, de har samma prioritet, säger man här. Så då ska jag förklara det här, så kommer ni glömma det här sen, för ni kommer inte fatta vad jag säger. Men man brukar säga att de här vänster och höger associativa. Det betyder att den tar tre gånger fyra innan den tar fyra dividerat med fem. Och i det här fallet spelar det ingen roll alltså vilken som går först faktiskt just när vi håller på med JavaScript. Men i andra programspråk kan det ha stor betydelse. Om man nu har sådana här uttryck då, så att man ställer upp några multiplikationer och multiplicerar jättestora tal med varandra, vad det nu kan vara för någonting. Och sen så kommer vi över det här 18 med 18 nollor efter typ. Vad händer då? Vad får vi för något värde då? Ja, det är de här grejerna som står längst ner här infinner sig. Infinity, oändligt, så finns det ju minus oändligheten då, minus infinity. Och sen har vi ibland, vi kan råka ut för att när vi skriver saker och ting i våra program så får vi kanske ett resultat som inte kan betraktas som ett tal. Och då är ju inte det ett tal, not a number. Och då kan man då se att det här värdet då kanske är NaN, not a number. Kan jag inte den där i huvudet med Batman? Johan, kan du den? Nej. Den hoppar vi. Inga konstigheter här med number. Det här är datatypen number som vi har pratat om. Vi har pratat lite om här om att det finns lite olika aritmetiska operatorer. Det vi kan komma ihåg här nu då, det är att de här beter sig precis som vanligt. Och det som man kanske behöver ägna lite extra tid åt då, det är modulus. Fast den säger fel. Restoperatorn heter det. Varför ska man läsa om den då? Behöver man använda den? Ja, om jag konstruerar laborationsuppgifter och examinationsuppgifter så behöver ni lära er den. För den där tycker jag är rätt så rolig att ha med nämligen. Och det finns en orsak också att den är oerhört användbar alltså i många olika sammanhang. Men det ska jag inte gå in på att förklara alla de sammanhangen. Men det kommer ni springa på här i kommande kurser när det finns tillfällen där det är bra att känna till hur modulusoperatorn fungerar. Restoperator. Aha. Jag har kört en C-sharp-kurs och det heter modulusoperator. Den vet jag inte hur många år jag har kört. Så, ja, jag kommer att säga fel jättemånga gånger. Den så har vi löst det problemet. För nu ska vi prata om datatypen string. Och strängar som man kallar det här, det använder man alltså för att representera text. Och de här, ser ni det här längst bak egentligen, det här röda eller? Om ni inte ser bra och vill att ni ska se ännu bättre, då får ni konstruera ett nytt tema. Eller en ny CSS-fil som jag kan använda mig av då. Så får ni göra en pull request på den så blir vi alla glada. Okej. Och så där kan man kan då skriva inom citattecken eller situationstecken eller dubbelfnutt eller vad man nu väljer att kalla det här. Va? Men det där blir i alla fall hur som helst en sträng. I JavaScript kan man skriva strängar på flera olika sätt. Typ 2. Antingen använder vi dubbelfnutt, alltså citattecken, eller så det som kallas på normalsvenska apostrofer. Men ja, jag vet inte om det är någon sjuka bland oss handledare och kursledare, men vi kallar det dubbelfnutt och enkelfnutt.
Ja, så då vet ni vad det är som gäller beträffande benämningen av saker och ting. Men då kan ni glömma bort allting som har med apostrofer att göra i den här kursen i alla fall. För i den här kursen så får ni inte använda er av apostrofer när ni ska skapa strängar. Ja, ni kan ju försöka, men då kommer ni inte bli godkända när ni tar och checkar in era uppgifter på GitHub. För så är det väl, Johan, du har fixat det så, va? Det har Johan gjort. Även om det kanske inte... Det var kanske jag som argumenterade mest för att vi skulle köra med citattecken i den här kursen. Det är alltså tillåtet i JavaScript enligt ECMAScript-standarden att använda sig av antingen eller. Man kan inte kombinera de här två inom en och samma sträng. Men det går jättebra att använda sig av antingen citattecken eller apostrofer. Men vår kodstandard i den här kursen säger att ni inte får göra det. Okej? Det är helt korrekt att göra det enligt ECMAScript-standarden, men inte enligt vår kodstandard i den här kursen. Man kan konkatenera, som det benämns då, ihopkedningen är väl den korrekta översättningen egentligen av konkatenering, som är katena. Ja, fick ni lära lite latin också, förutom JavaScript då. Man kan alltså slå samman, plussa ihop, konkatenera strängar. Det är bara att använda plus då. Men det är den enda operatorn som ni kan använda i samband med att vi jobbar med strängar. Så det går jättebra att göra på det viset. I andra programspråk så rekommenderar man inte att konkatenera strängar på det här viset. Men i JavaScript så går det jättebra att göra det. Det är typ ett av de få sätten man kanske kan göra det på också. Men det är en annan historia. En sträng kan ju innehålla någonting som kallas då escape-sekvenser. Det kan vara som så att jag vill skriva en sträng. Och inom den här strängen så vill jag att jag till exempel bryta strängen så att det blir en ny rad. Och då får man använda sig av någonting som heter en escape-sekvens. Och nydradstecknet, det är backslash nd. Det finns lite andra sådana här också, backslash r. Så ibland ser man då de här två ihop för att skapa en ny rad. Backslash r, backslash n då, carriage return line feed, står det där för. Skrivmaskiner, vet ni vad det är, va? Ja, när man tryckte på vagnretur, då gick ju släden tillbaka och sen så vreds pappret fram ett snäpp. Carriage return line feed, det är där det kommer ifrån. Så det är någon skrivmaskin som är skyldig till det här backslash n och r och benämningen av dem också. Jag vet inte om det kommer vara så himla aktuellt i den här kursen, men ni ska vara medvetna om när ni läser en sträng. Kanske på någon webbplats så står det sådana här grejer i, så är det faktiskt meningen att det ska stå sådana grejer i, och det benämns då escape-sekvenser. Varför vill man lägga ihop strängar? Varför inte skriva som ett på en gång? Ja, det är inte alltid man vet hur den här strängen ska se ut. Det kan ju vara någon form av dynamiskt så här. Det kan ju vara så att den första laborationsuppgiften som Johan har spelat in någon demo på där, Hello World. Det kanske är som så att man vill skicka in namnet till en funktion så det står istället Hello Mats till exempel, eller Hello Ellen eller någonting sånt, va? Då måste jag kunna ta och lägga ihop Hello plus det här andra namnet. Så då vet man inte alltid exakt hur det ska se ut. Alltså att man har, när man skriver programmet, att man har den här statiska strängen. Men i det här exemplet här på den här bilden kan vi säga att det hade gått jättebra att skapa den här strängen. Det går bra att lägga ihop strängar som en enda sträng, alltså. Jag har inte behövt använda de där plustecknen då. Vi har inte kommit riktigt så långt så vi kan se exakt vad det är för någonting som är, hur det här fungerar egentligen. Är det några lustigheter än så länge? Ja, men du är bra. Du är lysande, vad duktig jag är. Eller? Då ska vi göra lite svårare. Nu ska vi titta på boolska värden. När vi pratar om tal, då pratar vi om att det var 18 och sen 18 nollor eftersom olika kombinationer. Den här datatypen, den är buslätt, för har vi bara två värden att hålla koll på. True eller false.
Det är ju rätt så intressant det här med nämligen om man vet om någonting är sant eller falskt när vi programmerar. För det är ju sällan som det är som så att vi kan skriva ett program som bara innehåller en sekvens med satser, med instruktioner till datorn hur den ska jobba. För beroende på olika saker så kanske det är som så att har vi ett fall så kanske den här koden ska vi exekvera, men ett annat fall så kan den här andra kodavsnittet exekveras. Och då får man ju skriva lite saker och ting som innebär då att om vi har minusgrader till exempel, eller vad det kan vara, då ska vi göra någonting i vårt program. Om det är plusgrader ska vi göra någonting annat. Då måste vi undersöka minusgrader eller inte, va? Och det blir ju rätt så schysst att göra det med hjälp av någon av de här jämförelseoperatorerna som finns. Och då finns det ett gäng här nu då. Mindre än, större än, mindre eller lika med, större eller lika med. Och så två stycken likhetstecken, men det är en operator. Lika med, den ska vi väl knappast använda oss av. Sen har vi då om det är skilt ifrån, utropstecken och lika med. Utan istället för de här två sista nu så ska vi ta och använda oss av tre likhetstecken här när vi kodar JavaScript. För att jämföra om ett värde är lika med ett annat värde. De här två, de gör i princip exakt samma sak. De kollar för att ett värde är lika med ett annat värde. Men med tre likhetsvärden, likhetstecken som jämför den även typen. Ska jag våga mig på det här? Nu jämför vi värdet 0, va? Med något annat värde som är 0. Vad är det där för typ? Vi har gått igenom två hittills. Den börjar på n och slutar på amber. Number, va? Och den där typen, den börjar på s och slutar på tring. String. Så vi jämför alltså ett number med en string här. Och ändå så säger den att okej, noll är talet noll, är det samma sak som strängen som innehåller noll. Den talar jag om här att det är true, va? Den jämförbara värdena. Så här gör JavaScript en automatisk omvandling av strängen noll till talet noll. Och så jämförs de här värdena. Och noll är ju lika med noll, så därför talar de om att det här är true, va? Här blir det false däremot. För när vi kör med tre likhetstecken, det första som görs här är ju att jaha, det där är ju ett number, va? Och det där är ju en string. Number, det är ju inte samma sak som en string, va? Tecknena. Är det riktigt, Johan, att säga alltid? Det kan vi nog göra i det här läget. Ja, annars brukar det säger man alltid, så finns det alltid en orsak till att aldrig tro på det där. Det finns säkert sammanhang där man inte ska göra, men jag skulle nog vilja säga att under den här utbildningen som ni kommer att läsa, som ni som läser webbprogrammerare, där är alltid rätt. Och ni ska alltid använda er av tre likhetstecken. För att undersöka om någonting är exakt samma sak. Vill jag undersöka om det är en skillnad här nu då, då är utropstecken. Och det är ju sant, va? För number är ju inte samma sak som string, så true. Så då har ni lite koll här på de här jämförelseoperatorerna som vi använder just för att skapa då värden som är antingen är true eller false. Antingen 1 eller 0, va?
efter pausen här så ska vi ta ett kika lite mer då på hur kan vi då jobba med logiska värden då, alltså true eller false, eller booleska värden. Men när vi hade de här, när vi hade våra tal här, så kunde vi jobba med våra aritmetiska operatorer plus, minus, gånger delat med och restoperatorn. Men kan jag jobba med plus och minus och såna här saker när det gäller booleska värden då, som är true eller false? Nej, det kan jag inte riktigt göra, utan då måste vi ramla in på ytterligare en ny typ av operatorer som benämns då logiska operatorer. Och efter pausen ska vi titta lite närmare på det som kallas då och, eller icke på svenska, eller and or. Så där har vi innan ramlat in här på datatypen boolean. Lite diskussion om diverse saker här i chatten för de som följer föreläsningen online, och bland annat och inledningsvis, nu är det mest massa annan dynga de tjafsar om där, som inte har egentligen med föreläsningen här att göra, men det som efterfrågas här var lite exempel, vad är det här för någonting? Det är så många olika nya begrepp och ditten och datten. Det får ni köpa det här i första föreläsningen. Det blir enklare när veckorna ramlar på här. Jag använder de svenska begreppen här, när du läser kurslitteratur och andra källor så är de oftast på engelska. Men alltså logiska operatorer, det heter logical operators. Yes, indeed. Och det är väl det som vi ska fortsätta. Beträffande att visa på något sätt hur använder man sig av den här typen boolean. Det får jag väl ta lov att göra här, men jag får vänta några bilder till innan jag går in och demonstrerar det. Egentligen kommer jag ska prata om det först på torsdag, men eftersom frågan har kommit så är jag ju adaptiv och anpassar mig förhoppningsvis i alla fall. Så ska vi se hur man använder sig av de här logiska operatorerna som och eller icke. Man använder dem här på samma sätt då egentligen, precis som man gör med de här aritmetiska operatorerna då. Så man sätter dem till exempel mellan true och false, och så. Ja, så hade det stått 3 plus 4 där, så hade resultatet blivit 7. Va? Nu står det true and false, och resultatet där av någon anledning i alla fall blir false. Har vi true or false så blir det true av någon annan anledning. Och har vi då not false, okej, då blir det true. Va? Och hur hänger det här ihop då? Sanningstabellen, någon känner igen det begreppet? Ingen som läser mycket av datorteknik och sånt där längre. Vad är det här? Ja. Ska vi se, saknar. Där dyker de ju upp. Här har vi lite sanningstabeller. Har vi false and false och resultatet blir false. Har vi false and true och resultatet blir false. Har vi true and false och resultatet blir false. Har vi de två stycken ingående operanderna, true and true, då blir resultatet true. Hur hänger det här ihop? Och då får vi titta lite längre ner här, där det är lite grått. Där kan man tänka nämligen att and eller och är precis det samma sak som en multiplikation, och så jobbar vi då och med 0 0 0 0 0 alltså, så sätter vi dit ettor när gånger 0, vad är det? Ja, det är 0, va? 0 gånger 1, vad är det? Ja, det är ju 0 det också. Och 1 gånger 0 är 0 och 1 gånger 1 är ju 1, va? Det var pedagogiskt riktiga då, så ska vi sätta dit en 1 där, va? Med grönt. Så det är ett enkelt sätt liksom att tänka lite hur det här fungerar. Det är att se till så att vi jobbar med 1 och 0 där istället. Och då ser vi det här nere, hur man kan då tänka runt omkring det här, så att 0 gånger 0 och 0 gånger 1 och 1 gånger 0 och 1 gånger 1, att det blir 0, 0, 0 och sen en etta på slutet. Va? Ja. Tack. Ska den där true vara en etta eller ska den vara en nolla? Den ska såklart vara en etta. Så. Bra. Nu är den allmänna förvirringen på en bättre nivå än vad tidigare. Nice. Så kan vi tänka också när det gäller eller, fast istället för när vi tänker på multiplikation är det eller or, så tänker vi att det är en addition istället. Då ska vi se om jag kan hålla rätt på färgerna den här gången då.
0, 0, 0, 0. Och sen en etta, en etta och så två ettor där. Så blir det en etta där, en etta där, en etta där också. Och 0 plus 0 brukar ju bli 0, va? Så då tänker vi väl plus istället. Så blir det enkelt, eller enklare för oss i alla fall att fundera på vad resultatet blir. När det gäller icke så är det bara tvärtom helt enkelt. Eller något som operatorn heter på engelska. Men tänk alltså multiplikation. Och eller är plus, va? Så blir det här rätt. Det här kan man läsa 10 veckors kurser i på halvfart också om man tycker det är roligt. Men vi klipper det på 2 minuter för det är inte svårare än så. Det här kommer inte vara svårt för er när ni jobbar med det här och suttit och kodat ett tag. Det här är en väldigt kort och enkel beskrivning av hur den här logiken, den booleska logiken fungerar med och, or, eller och icke, va? Så här kommer ni kunna liksom i ryggmärgen vad det lider. Okej, nu har jag pratat om några av de här olika sakerna som finns. Vi har pratat lite datatyper och i anslutning till de olika datatyperna så har det funnits olika typer av operatorer. När vi pratade heltal så hade vi aritmetiska operatorer, plus minus gånger och så vidare. Och sen när vi kom till när vi tittade på strängar så hade vi någonting som hette konkatenering och det utförde med hjälp av plustecknet där vi slog samman strängar. Och sen så hade vi då booleska värden, true eller false, och ihop med booleska värden så var det andra operatorer som vi var tvungna att jobba med då. Och det var jämförelseoperatorer och logiska operatorer. Jämförelseoperatorerna, det var ju mindre än större än och så vidare. Det var ju lite speciellt där med tre likhetstecken när vi jämförde saker och ting. Och så hade vi det här då med and och or och not. Så finns det några till, xor och lite annan sån här dynga. Men and, or och not, det klarar man sig långt på. Men vad ska vi med allting det här då? Jo, vi ska ju skriva program på det ena eller andra sättet. Och program består ju av olika delar. Typ till exempel, alltså, vi har ju den här boken här nu då. Kan vi ta en liknelse med den här boken? För här har vi ett program. Om man nu tittar på den här boken så kan vi dela upp den här i lite mindre delar, va? Liksom att här finns det ju minsann meningar i den här boken, va? Och de meningarna avslutas med en punkt, va? Så är det ju. Och de här meningarna i sig då innehåller ju massa ord. Massa uttryck. Det är precis så när vi programmerar också. Där vi bygger upp våra program med hjälp av uttryck då som vi avslutar då med ett semikolon. Då får vi en sats och har vi ett gäng satser så har vi ett program. Okej, vi har en bok, vi har meningar, vi har ord i meningarna. Oerhört ytligt beskrivet, men det är det handlar om. Och exempel då på uttryck, det är det som jag har demonstrerat här. Vi har sett också på lite exempel. Som 42 bara rakt upp och ner, det är ett uttryck. Expression på engelska. Ett annat uttryck, det kan vara 4 plus 8, det står inom parentes, då benämner man det som ett uttryck. Hela det här 4 plus 8 inom parentes gånger 3 plus 6, det är också ett uttryck. Det är ingen sats. Eftersom en sats, det måste vi avsluta med ett semikolon. Så 42 är ett semikolon där. Semikolonet är detsamma som vi sätter punkt i en mening. Alltså kan vi säga då. Men semikolonet där talar om för oss att det här är en sats. 42 är att betrakta som ett uttryck. Men i och med att vi tar och avslutar det här med ett semikolon så blir det här en sats dessutom. Och vi ska alltid avsluta alla satser med semikolon när vi skriver våra program i JavaScript. Det är inte alltid som det behövs.
Men ni ska inte lägga tid på att undersöka när ni inte behöver göra det, för ni ska alltid göra det i den här kursen. Och alltid när ni sitter och skriver sen JavaScript-program på egen hand. För alltså, under vissa omständigheter så kan man utesluta ett semikolon, och vi ska inte bry oss om när man kan göra det och inte kan göra det. Då har vi en skrälldus med saker till vi är tvungna att lära oss. Så ta för vana att alltid avsluta alla satser med ett semikolon. Så kan det inte bli fel. Dessutom så är det väl inställt så i kodstandarden om Johan har gjort rätt. Att alla satser måste avslutas med semikolon. Det är väl du som har skrivit det där? Ja. Han får gå upp på kontoret och kolla sen efter föreläsningen, låter det som. Det som skiljer ett uttryck från en sats egentligen, om vi bara tittar på 42 här, skriver jag 42 kolon, okej. Det är ju faktiskt ett giltigt JavaScript-program. Så skriver jag 42 här så tror jag nog att vi kan köra det. Det gör ju inte speciellt mycket, men det är ett vackert program, ja. Det är ju meningen med livet, 42, det vet ni väl. Ja. Ja, ni som är hemma på Lyftarens guide till galaxen inser att det är på det här sättet. Så uttryck och satser då kan vi börja skapa ett program när vi framförallt slår ihop flera satser som börjar göra olika saker och ting. Jaha, är det några diskussioner här lite? Varför är det olika på strängen 4 plus 42 och number 4 plus strängen 2? Jag hade hoppats att det var någon som skulle ha funderat över det här. Och det var ju någon som gjorde det också. Och det korrekta, det delvisade, det är korrekt. Alltså, men det är ju inte så uttömmande. Det är olika typer, står det här. I det här fallet här så är ju den där är en sträng, va? Och en sträng som vi slår ihop med någonting annat, det blir fortfarande en sträng. Så innan tvåan så att säga slås ihop med fyrsträngen, fyra där, så just den där tvåan om till en sträng, och då blir det ju strängen 42. I det här fallet så har vi ett number där. Och number då plus 42, strängen 2, då görs den där om till en 2. Och 4 plus 2, det är ju 6, va? Så i det här fallet så har vi number. Och satsen ovan så sysslar vi med konkatenering av strängar. Medan vi gör en aritmetisk operation i det som jag ringat in med rött, va? Sen att det där heter automatisk typomvandling, det är ju en annan historia det. Men det görs alltså om då, beroende på vad den börjar med så bestämmer det sig vad slutresultatet blir för typ. Så det tolkas helt rätt. Det är alltså den som står till vänster om operatorn som bestämmer vad uttrycket blir för, eller vad uttrycket får för något resultat. Den är vänster-höger associativ. Och det här gäller ju såklart under förutsättningen att jag skriver dit någonting här som i det här fallet då. I det här fallet. Så måste det strängen där vara någonting som automatiskt kan göras om till ett heltal. Och två kan ju göras om till heltalet två. Här hade det stått någonting annat där än tvåan där då. Kan vi fundera på vad som skulle ha hänt. Så två, vad står det? Fyra plus två. Varför det så stämde det inte? Andra fan där. Ja, skitsamma. Process right så. Just det, var det jag skulle göra. Så om jag har något uttryck här då. 5 gånger 3 plus 4 dividerat med 7.
7 gånger 8. Okej, det där blir 19,57142857142 och så vidare. Det är inte exakt, va? När vi har flyttal i datorn, när vi har tal med massa decimaler, så lagras det inte exakt. Utan det blir en massa decimaler. Men det där är ju rätt så jobbigt att komma ihåg det där resultatet, va? 19,57 och så vidare. Så när vi skriver program så måste vi försöka komma ihåg de här grejerna, va? Hur får vi våra program, hur får vi vårt lilla JavaScript-program att komma ihåg resultatet av det här uttrycket 5 gånger 3 plus 4 dividerat med 7 gånger 8. Vi måste på något sätt lagra undan det där, va? Då har vi en ny sak som vi måste ta och vi måste introducera här nu då. Vi måste på något sätt spara undan det här. Och då jobbar man med någonting som heter variabler. Så resultatet av det här uttrycket då, 5 gånger 3 plus 4 dividerat med 7 gånger 8, kommer här nu att lagras i en variabel som heter result. Och det som står här framför result, här, det står det var. Och det betyder helt enkelt att jag vill deklarera en variabel som heter just result. Och den ska tilldelas, det är det som är likhetstecknet, va? Den ska tilldelas värdet av uttrycket. Och sen ska det här vara en sats också, så avslutar jag det såklart med ett semikolon. Och det här blir ju ett resultat, och det är resultatet som ekas ut här nu när jag kör i Node-konsolen. Och den får ut resultatet undefined. Det är inte det värdet som variabeln result innehåller. Utan variablens result, vad den innehåller. Är just 19.57 och så vidare. Nu kommer den här konsolen ihåg, det här fönstret så att säga, den kommer ihåg värdet som result har ända tills jag stänger det här fönstret, eller jag på något sätt ger result ett annat värde. Var kommer här undefined ifrån då? Ja, det kommer faktiskt ifrån konsol.log. Så det behöver vi inte bry oss om. Men så fort som jag skriver konsol.log så får jag alltid ut i det här fönstret då värdet undefined. Men det är det som står ovanför, det är det värdet som result har hur som helst. Så program då som vi skriver här då kom ihåg värden då med hjälp av någonting som heter variabler. Och nu tycker jag väl att det är lite tokigt formulerat här för mig i kurslitteraturen på den där fronten. Föreläsning 1. Variables. Ja, någon bläckfisk där och sånt där. Och här står det någonting om att den ska ta och att två variabler kan referera till samma värde. Det är lite olyckligt formulerat här egentligen, kan jag tycka, i kurslitteraturen, för att vi kommer att prata om någonting lite längre fram här, för det finns nämligen två olika typer av variabler, eller två olika värden som variabler kan hålla. Antingen är det referens till ett värde eller så är det värdet i sig. Och den här indikerar bara att det finns referenser, men det är en annan historia. Men den tycker jag är lite olyckligt formulerad den i alla fall, men det får vi återkomma till.
Så om vi då tittar på formen för det här nu då, så kan vi då skapa en ny variabel genom att skriva var mellanslag och sen namnet på variabeln. Och det här namnet som variabeln har, det ser vi ett exempel här, så står det var count, semikolon. Vad får den för något värde? Det är det som står i kommentaren då, slash, slash då, det är kommentar. Det är det som står där, undefined. Så skapar vi bara en variabel utan att tilldela något värde så har den faktiskt ett värde. Och det är undefined. Och det var en av de här sex typerna, va? Den skapar hur som helst men den har inget värde. Men i samband med att vi skapar en variabel som vi gör på raden under här, nämligen den där, va? Så kan vi i samband med att vi skapar den tilldela den med hjälp av tilldelningstecknet. Och sen så kan vi då ha ett uttryck då som tydligen beräknas till 44 i det här fallet. Och då lagras 44 i variabeln som heter result. Och vad man får någon glädje av det här då? Jo, så fort som jag har skapat en variabel och initierat den så kan jag ju använda den istället då på alla de ställena där jag vill på något sätt använda mig av själva värdet. Och det där var ju 44 då. Så i det här då exemplet så skapar vi en variabel som heter result, var och sen så namnet på variabeln tilldelas då det här uttrycket då som vars värde är 44. Och sen så kan jag då skapa en ny variabel som heter the meaning of life, och det är ju lika med result, och result det hämtas ju härifrån, va? Och det värdet var ju 44, så 44 minus 2 är ju 42, är meningen med livet då, i alla fall enligt Lyftarens guide till galaxen. Och som namnet indikerar här nu då, så kan en variabels värde förändras dessutom. Så trots att man har gett den ett värde en gång här nu då, som result här nu då, så ger vi den värdet 44, så kan jag sätta den till ett helt annat värde, 13 till exempel. Då skriver man över det gamla värdet och går ju värdet 44 upp i rök och result har värdet 13. Och så fort som vi tar då och använder oss av result som i det här fallet innebär värdet 13 plus 29, det blir 42. Variabel. Dess värde kan förändras. Och inte bara nog med att dess värde kan förändras, dess typ kan också förändras. Och trots att result här innehåller heltal så skulle jag kunna tilldela den en sträng eller ett boolskt värde längre fram i programmet. Så kan man göra JavaScript. Det är ett löst typat språk. Så bara för att vi har en variabel som är av en viss typ så innebär det inte att den måste ha den typen hela tiden, utan det kan förändras. Kan man namnge variabler hur som helst då? Finns det några regler beträffande det? Det finns det. Och det här är väldigt, väldigt centralt. Just nu håller vi bara på att kasta ur med massvis med olika begrepp och sådana här saker. Men vi kommer ju förr eller senare börja skriva riktiga program. Och riktiga program, de är ju bra för att man förstår dem när man skriver dem. Men också när man väl har skrivit dem. Så att man förstår vad de olika variablerna står för. Så variabelnamn x, y, z, a, b, c och d, liksom, det tar vi ut det här någonstans och sen har vi någon slags, ja, ni förstår. Det ska ni inte hålla på med konstiga variablerna, utan de ska vara beskrivande för att bli koden självdokumenterande. Ni ska namnge dem på ett bra sätt. Ni ska inte mixa mellan olika språk. Alltså ni ska inte ha något svensk benämning på en variabel och sen så har ni någon engelsk benämning på någon annan variabel. Håll er till rätt språk. Om ni skriver på svenska eller om ni skriver på engelska, om ni skriver på något annat språk kan inte jag ha några synpunkter på. Eller kursledningen kanske ska säga det. Men börjar ni mixa till exempel svenska och engelska, är det inte så lyckat, va? Då kommer vi att slå er på tassarna. Men håll er till ett språk, gärna engelska, så blir det enklast. För det kommer ni göra i alla fall när ni är färdiga med utbildningen. Kommer ni skriva allting på engelska. Och man kan alltså använda vilket ord som helst eller vilka ord som helst när ni namnger en variabel, så länge de inte tillhör någon av de här reserverade orden som finns i JavaScript. Och vilka det är tittar vi på i nästa bild här. De ska ni inte lära er utan till, utan det kan vara som så att ni sitter och skriver ett program och sen så namnger ni en variabel while av någon anledning, och det är inget bra alltså, för det är ett reserverat ord. Och de här
nu hade jag blivit snabb, alltså de kan då innehålla tecknen då A till Z, gemener. A till Z, versaler, 0 till 9, understreck och så dollartecken. Men de får inte börja med en siffra. Annars så kan man ju sätta ihop de här olika tillåtna tecknen på vilka sätt som helst. Och när vi då tar och vi ska ju ha beskrivande namn, va? Och då kanske det inte bara räcker med ett enda ord, va? Utan vi kanske har en variabel som heter camel casing till exempel. Då ska man skriva den då enligt kamelnotationen då. Och det innebär i princip då att har vi då att en variabelnamn identifierar det, som man nu lite på ett övergripande sätt brukar benämna de här sakerna. Har vi en identifierare på något sätt, ett variabelnamn, så ska vi använda oss då av camel casing om det är flera ord som det här variabelnamnet består av. Och då sätter man ihop de här orden utan att ha några bindestreck eller mellanslag emellan. Man får inte ha mellanslag i variabelnamn. Varje ord då, som vi nu ska rätta oss efter det som benämns camel casing. Varje ord utom det första då inleds med en versal. Så har vi då best book ever, ska vi ha en variabel som heter okej, best book ever. Tre ord, två av orden ska inledas med stor bokstav, inte det första. Så best, det blir en litet b, och book ever, book med stort b, ever med stort e. Och sen the meaning of life då, tar vi också precis på samma sätt. Det är fyra olika ord. Det första ordet är en liten bokstav, allra först en gemen. Namnger ni på det här viset så gör ni väl ungefär som 99% av alla övriga JavaScript-programmerare i världen. Försök inte starta en egen skola, tack. Jag kan säga, så det är så här som vi kommer köra under utbildningen när ni ska namnge variabler och sådana här grejer. Det har inte sagt att det kommer att göra så på det företaget eller vad det nu hamnar efter utbildningen. Kanske de har helt andra regler. Fine, bra, då får ni rätta efter de reglerna. Men så länge som ni går här, då rättar ni efter de här, va? Okej? Ni kan alltså namnge variablerna på jättemånga olika sätt och skumma sätt. Men håller till det här så blir det enkelt för er att läsa er egen kod. Det blir enkelt för er att förstå och läsa alla andras kod som ni kommer att läsa under utbildningen. Eftersom merparten av programmerarna i världen gör på det här sättet. Så var det här med nyckelorden. Och här har vi nyckelorden och reserverade ord. Reserverade orden, det är det man har tänkt sig att man kommer att använda dem här, men det är inte implementerat i standarden riktigt än. Men vi kan betrakta det. Så nyckelord och reserverade ord, det har vi. Fine, bra. Vi konstaterar att det finns ett gäng. Och det här tror jag är orden som finns definierat i den senaste standarden som är tagen, alltså ECMAScript 6. Sen vet jag inte varför det är färgkodat på lite olika sätt. Det har väl att göra med CSS som jag använder här. Sen ja då, så tycker det är trevligt att man hittar sådana här await, implements, package, private interface, enum och protected och public. Alltså, men då ramlar vi in på klasser och sådana här grejer, men det ska vi inte riktigt göra i den här kursen. Men det skvallar ju lite om vad de har för funderingar om vad språket är på väg. Så, variabler då. Jag väntar lite där med funktioner, för det kan vara läge här att skriva lite programkod då. Som efterfrågar så här, hur använder man de här olika boolska värdena till exempel. Och vi kan bara göra ett litet kort enkelt exempel här. Nu kör jag WebStorm här och kommer koda i den och jag kommer köra och exekvera programmen här. Jag kommer inte göra det i Node-konsolfönstret på något sätt egentligen. Den är inte rätt konfigurerad nu eftersom min profil har gått åt helsike och jag orkar inte konfigurera om det allting. Nu ska vi se om jag lyckas tills på torsdag igen, men det ska väl gå det här i alla fall. Det som jag tanken är här i alla fall, det är väl att jag ska ta och... Kommer jag inte ihåg om jag kommer att sno något av exemplen jag ska köra med på torsdag. Men det må ju ha hänt då. Får jag hitta på något annat tills dess.
Jag ska skriva ett program som skriver ut att undersöka om ett tal är mindre än noll eller inte. Om det är mindre än noll så vill jag att det ska presenteras på något sätt att det är ett negativt värde eller att det är minusgrad eller vad det nu är den här ska symbolisera. Så det som jag ska göra här först och främst är att jag ska skapa en variabel. Jag ska tilldela den här variabeln ett värde. Vi ska ta och undersöka om den här variablens värde är mindre än noll. Och är den det så ska vi ta och skriva ut en textsträng. Och är den inte det så ska vi skriva ut en annan textsträng. Vi ska göra ett val i vårt program. En selektion som det heter. Men det här kommer jag prata mer i detalj om nästa föreläsning. Men det här är bara för att illustrera lite hur man kan jobba med boolska värden. Och varför vi har behov av att använda oss av en jämförelseoperator, till exempel. Ska vi se här. Oh, de pratar lite om hur man ska namnge variabler. Det måste vi nästan återgå till här. Det här var en intressant diskussion då. Så det kan vi väl ramla tillbaka på. Och det var alltså variablens namn här. Här pratar man lite, hur ska jag kunna veta vad den här variablens namn har för avsikt att innehålla för typ av värden? Alltså jag kanske ska använda mig av str-name eller någonting sånt där för att tala om att den här variablen är tänkt att innehålla en sträng. str-string, kort för en sträng. Har vi ett heltal så kanske man då vill skriva n då för number, n, h eller någonting sånt där. Nej, gör inte det. Är min rekommendation i alla fall. Det där finns ett sånt begrepp faktiskt som heter ungersk notation. Ja, en legendarisk programmerare på Microsoft som var från Ungern som hittade på det här en gång i tiden. Bara för att på det, och det här var kanske 80-talet någon gång som det här skedde. Och då sög utvecklingsmiljöerna, alltså idéerna som man satt och kodade i. Så man visste inte vad de olika variablerna var för en typ. Men idag flyttar vi bara musmarkören ovanför variablen så får vi reda på att det är number, en string eller av värdet som den innehåller. Så behovet av det här med ungersk notation som innebär att man använder ett prefix framför variablens namn för att namnge den och tala om vad den ska vara för typ. Den tycker inte jag är giltig längre. Det är därför jag inte har tagit upp det här hur man ska namnge variabler. Men det kan jag alltså återigen vara som så när ni kommer utanför skolans väggar här och är på något företag. Så har de en kodstandard som talar om att man ska namnge sina variabler på lite olika sätt. Va? Men här så gör vi inte så. Jag rekommenderar att man inte gör det. Och det är framförallt när det gäller JavaScript som ett löst typat språk som innebär att vi kan byta värden som variabler har. Alltså inte bara värden utan typen av värde som variablen har. Nej, man kan säga, allting som har det här med namngivning och sådana grejer, det är oerhört subjektivt. Det som jag står och säger här nu, okej, jag är gud i den här kursen tillsammans med Johan. Eftersom vi är kursansvariga så är det vi som bestämmer. Va? Så får ni göra hur ni själva vill. Ja. Så, hur som helst, jag ska i alla fall skapa en variabel. Okej, hur börjar jag med att skapa en variabel? Vad skriver jag alla först? Det är ingen kuggfråga. VAR. Var? Yeah. Och sen då? Nu ska jag... vi ska ha en temperatur, säger vi väl då. Får jag något bra på något... Får jag ett förslag på ett bra variabelnamn här? Det här är ett mindre bra förslag på ett variabelnamn. Varför? Tycker jag det, alltså det här är återigen jättesubjektivt, men jag vill bara liksom se hur, jag vill bara på något sätt få er att tänka hur jag tänker, stackare. Men varför är det inte bra med temp här nu då, bara om det här ska representera en temperatur? Temporary sägs det lite längre ner här i klassrummet. Precis, för det här kan lika gärna vara ett temporärt värde, och det är rätt så vanligt att man just använder temp för temporära värden av någon anledning, va? Så jag menar, fasen, ni har väl inte skrivkramp?
det där är väl ingen snack om vad den där variabeln ska innehålla för värde, va? Det ska innehålla en temperatur. Beskrivande variabeln, var inte rädda för att skriva långa. Koden blir självdokumenterande. För det här behöver jag liksom inte fundera när jag läser den här koden att okej, det här innehåller en temperatur. Och lite om det här med ungersk notation då. Det har jag inte hållit på sedan jag höll på med C++ kan jag säga och programmerade någonting som heter MFC. Men då skrev man det på det här sättet då. N för ett heltal och sen temperature. Och N där då är det alltså en prefix. Men det ska vi inte syssla med i den här kursen, tycker jag. Men hur ni än namnger saker och ting så det viktigaste är att ni är... Ja just det, ni har inte haft mig tidigare. Det är meningen att ni ska säga konsekventa när jag säger så. Utan det viktigaste att ni är... Vad helvete. Det viktigaste att ni är... Ja, precis. Så jag menar att ni namnger de här sakerna precis på samma sätt så att ni inte håller på att mixa massa olika stilar, va? Okej? Okay? Så att ni håller till den kodstandarden som vi tillämpar här under kursen. Och det här är ju ingenting som vi automatiskt kan undersöka, men när vi kikar på er programkod i samband med framförallt då examinationsuppgiften och för all del även i handledningssituationer så kommer vi att hugga på er om ni inte är konsekventa när ni är i er namngivning, va? Okej? Okay? Men då har vi i alla fall en variabel. Vad har den för något värde den här variabeln? Om vi kör det här programmet nu. Undefined, ja, precis. För jag har inte tilldelat den ett värde. Jag behöver inte tilldela den ett värde i samband med att deklarera den. Det var väl tusan. Det är schysst med IntelliSense, eller vad heter det här, vet jag inte. Jag behöver inte komma ihåg saker och ting här. Och temperaturen är väl då minus 6. Så då har vi nästa sats i vårt program här nu då, på rad 3 här. Den första satsen då som avslutas med ett semikolon, där skapar vi en variabel, vi deklarerar den. Vi har var temperature. Och sen då på... Nästa sats där på rad 3 så tilldelar vi den här variablen värdet minus 6. Va? Jag har inte stått och kodat sedan i mass så det blir svårt det här. Vill jag bara skriva ut det här i konsolfönstret och kan använda mig av en av de inbyggda funktionerna som finns. Som heter då konsol.log. Då kommer ut i konsolfönstret det som står inom parenteserna därefter. Och den skriver ju inte ut temperature. Utan den skriver ut det värdet som variablen har som är minus 6. Så när vi kör det här programmet här nu då. Genom att gå upp i menyn som heter run där. Och sen kickar vi igång den här JavaScript-filen här nu. Så kommer det i ett konsolfönster då att dyka upp då minus 6. Och så ett värde till. Tror jag. Undefined, va? Run. Det kommer inte ut undefined i det här fönstret, men det gjorde det när vi körde i nodfönstret, men inte när vi körde internt inuti webforms, utan då kommer det bara ut här. Minus 6, va? Här har jag skrivit de här sakerna ute i mitt nodfönster, så att säga. Då har det kommit ut undefined precis som det har gjort här. Men inte när jag kör internt, alltså inuti WebStorm. Så deklarerat en variabel, tilldelandet ett värde, ja, skriver ut den på något sätt. När ni skriver era program, elaborationsuppgifter, så kommer vi knappast använda er av konsollogg. Utan de flesta fallen där ska ni bara returnera ett värde från en funktion. Det beror på lite hur laborationsuppgifterna är utformade, men inledningsvis är det väl på det viset åtminstone. Okej, så skulle vi ta och undersöka om det här var värdet då som variablen temperature har, om det är mindre än 0 så ska vi skriva ut det är kallt typ. Eller? Ja, det kan vi göra då. Så då... Det är varmt, säger vi här i Kalmar.
Eftersom jag är inföding så säger jag så. Jag fimpar ärren ibland. Va? Så, det är varmt och det är kallt. Och kör vi det här programmet nu då så... kommer ut någonting skumt här lite med frågetecken och såna här grejer. Det har väl att göra med att jag har ställt in saker och ting här. Det kommer ut både det varmt och det kallt. Jag vill ju bara att det ska komma ut att det är kallt, va? Jag vill inte att det ska komma ut att det är varmt. Så det är ett val som jag måste göra i mitt program här nu då. Och det är då vi har lite användning för det här med... ja, minus ett tar vi väl. If på svenska är om, va? Om temperaturen är större än minus ett då, så okej, okay, noll och högre, då är det varmt då. Annars så är det kallt. Okej, okay, inga konstigheter. Det är en selektion heter det här. Och då använder man det reserverade ordet if. Men där pratar jag mer om på torsdag. Och det där uttrycket nu då, det som man benämner då villkorsuttrycket, det här uttrycket där, temperature större än minus ett, det blir ju antingen true eller false, va? Och det är den här operatorn som skapar det, va? Den är ju större än, om temperaturen är större än minus ett, okej, true, och är den då true då? Körs ju den satsen, va? Konsollag, det är varmt. Skulle det vara som så att temperaturen är lägre än 0, minus 1, minus 2, minus 3 och så vidare. Okej, då är inte det här längre true, det här uttrycket, och då körs ju den här satsen. Då körs det som står efter else istället. Så här gör vi ett val i vårt program och då jobbar vi med de här värdena true eller false. Och det är där i de här situationerna som vi har användning av de här boolska uttrycken. Där vi då använder oss av en jämförelseoperator för att vi ska få fram true eller false. Så det är så man får ta och jobba med boolska värden. Och det kommer vi som sagt att prata mer om på torsdag här. Där kommer vi prata om sekvenser, selektioner och iterationer. Kommer att nämna om att det finns något som heter rekursion också, men det är en form av iteration. Men mer om det då. Men här har vi en tillämpning på där vi kan använda oss av boolska uttryck och värden. Ja. Fågelvingarna, får man lägga lite tempo där? Efter parentesen, så att fågelvingarna... Så menar du? Så här brukar jag koda, men då kodar jag JavaScript. Då kodar jag inte JavaScript, utan då skriver jag C-sharp-kod. När jag kodar JavaScript. Då ska det se ut så här. Jag tror att det ska vara så enligt kodstandarden också. Jag hoppas det. Så ler Johan lite. Men alla exempel som jag har på alla bilder och sådana grejer som jag har från föreläsningen, då kommer jag följa den här principen. En klammer, en rad längre ner. Jag ska inte vara så blodiga kanske, men jag kan inte svara på den frågan eftersom jag inte riktigt hundra vet hur vi har bestämt saker och ting, hur koden ska vara formaterad enligt de verktygen som vi använder oss av. Men jag kan bara säga så här, är det som så att det här sättet att skriva att det är en del av det här JSCS och JSHint som vi använder oss av för att analysera koden som ni skickar upp på GitHub, så kommer ni inte få er kod godkänd om ni inte har skrivit det på det här sättet.
finns ju också tillfällen då det faktiskt kan spela roll, så det finns vissa sådana här specialfall där det faktiskt inte är samma sak beroende på vad man skriver. Det är väldigt udda specialfall, men de finns. Och därför ska man vara lite försiktig med det, och därför rekommenderar man att vara på det sättet. Och vi försöker väl vara båda. Uppfattar ni på distans vad Johan sa, eller ska jag försöka komma ihåg vad han sa och repetera det? Berätta fan också. Skriv så här, så blir det inte fel. Det var inte riktigt. Han hade lite längre utläggning angående det där. Men, ja, ja. Jag ska inte dra ut på det mer. Men alltså, skriv gärna på det här viset. Alltså. Tidigare kurser som jag har haft i grundläggande programmering, då har jag sagt så här, gör som ni själva vill. Och det har man gjort. Så i år så säger vi, gör så här, så blir det bäst. Oftast är det så här som koden kommer se ut när ni springer på JavaScript-exempel. Själv är jag en sån där, jag anpassar mig alltså min kodstil till beroende på vilket programspråk som jag sitter i. Alltså jag skriver på ett visst sätt när jag skriver till SQL till exempel. Jag skriver på ett annat sätt när jag håller på i C#. Tredje sätt när jag håller på i JavaScript. När jag skriver Java så är det ytterligare ett sätt. Ja, några andra programspråk till som jag tror mig behärska. Så här gör vi när vi skriver JavaScript i den här kursen. Hur det kommer se ut när ni kommer ut sen i verkligheten. Okej, då är det en helt annan kodstandard. Då får man krypa till korset för den kodstandarden som det företaget tillämpar. Och här får ni krypa i den här kursen också. Men det viktigaste är att man är... konsekvent. Ja, precis. Där har jag lärt en sak i alla fall idag. Det är ju lysande det här. Ett måste ha några avslutande ord angående det här. Det där kallas en funktion. Det är ju rätt så schysst för man vet vad det där är för någonting, va? Så funktioner då. Ja, det finns ju ett gäng inbyggda såklart. Jag har bara sett ett exempel här på två som jag använt mig av under föreläsningen. Den ena är konsollog och den andra var mathfloor, va? Och det är väl den som jag använt mig av här i första exempel som konsollog då. Den skriver ut ett värde i konsolfönstret ni har sett då. Use the forks look, Obi-Wan said in a Chinese restaurant. Jag var väl trött på att sitta och glo på Luke när han käkade, eller försökte käka med pinnar antagligen. Jag vet inte. MathMean, det är en annan funktion här då som då returnerar det minsta värdet av ett gäng värden som man skickar med in. Så det finns ett gäng sådana här inbyggda funktioner såklart. Men det är ju inte alla funktioner som är skrivna. Utan när vi skriver våra program, då måste vi veta hur bär jag mig åt för att definiera en funktion då. Jo, då gör jag på det här sättet. Här har vi ett exempel på en funktion som heter say hello. Och det här fungerar precis som en vanlig variabel. För vad är det första som står allra längst upp då? Och det står var say hello. Och sen ska den här tilldelas ett värde. Och det kan ju vara 42 till exempel. Eller hej hopp eller vad skjutsingen var som helst då. I det här fallet så är det en funktion. Och den här funktionen då skriver man först och reserverar ordet function. Sen så kan man ha en parameterlista där man kan ange ingen, en eller flera parametrar. I det här fallet så är den tom, men då måste jag sätta en parentes där i alla fall. Sen inom klammerparentes här nu då, inledande och avslutande klammerparentes, så skriver jag det som benämns då funktionens kropp. Så det är det här som är... kropp ska det stå där. Jag funderar på att bli läkare, men jag hade för bra handstil. Men det är själva funktionens kropp. Och det som händer här nu då, det är att det här inuti funktionen då deklarerar en lokal variabel då. Greeting då, hello world, och sen så returneras den här strängen. Sen kan jag då anropa den här funktionen. Och för den har ju benämnts say hello här nu då. Och okej, då kan jag anropa den här funktionen och say hello. Den returnerar med hjälp av return här nu då. Returneras ju då strängen hello world, och okej, den skrivs då ut med hjälp av konsollogg. That's it, det är det man behöver veta om funktioner. En liten del, det finns
mycket mer att prata om funktionen. Men det är så här, man skapar en funktion, en egen funktion, som i det här fallet benämns då say hello. Men det här ska jag ägna en hel föreläsning åt att prata om, så det är ingenting man klipper igenom bara på några minuter. Men när har ni fått reda på några av de här olika typerna som finns, och en funktion är alltså av typen objekt, men function är ju liksom själva undertypen till objekt, eller vad jag ska säga. Och det är det här som ni ska syssla med på laborationsuppgifterna, va? Det är att skriva funktionens kropp i princip. Eller komplettera på något sätt och returnera ett värde. Och det gör den ju då med return och så värdet. Och oftast har man då lagrat det här värdet som ska returneras i en variabel som man har skapat med hjälp av det reserverarordet var följt av ett lämpligt namn på variabeln. Det börjar dra sig mot 10 över. Jag hade lovat mig själv att jag inte skulle dra över i år, men så här är det när jag föreläser. Det är så jäkla roligt tycker jag själv, så jag får dra över igen. Men jag ska försöka bättra mig på det. På nästa föreläsning då. Föreläsning 2. Så ja. Så ser ni här att det är kapitel 2 och de här rubrikerna Control Flow Conditional Execution While and Do Loops och så vidare som jag kommer att prata om. Vad ska ni göra inför nästa föreläsning? Läs de här kapitlerna, för då får ni ut så mycket mer av föreläsningen, och ni kan sätta mig på det hala också, för då kan ni ju ni kan ställa luriga frågor och sätta dit mig, va? Det måste ju vara målet. Det lär ju inte vara så svårt i File for och break och continue och kommentarer, vad det nu är för något. Det pratar vi om på torsdag. Väl sedda på torsdag. Tack för idag.